Vi ska bjuda på en rad historier här ikväll. Jag tycker det är kul att lyssna till alla livsöden, för alla har en sån fantastisk historia att berätta. Mycket skratt, en del känslor, god mat, trevligt mingel. Det är ju en smått surrealistisk känsla och hålla sin egen bok i hårt format första gången. Ja. Jag tittade väl ut ungefär 3 förlag som jag skickade till, och Susanna på Norstedt sa att det här är jätteintressant, men det finns vissa grejer du behöver arbeta om. Och då tänkte jag så här, orkar jag detta nu? Jag har inga garantier och så där. Susanna sa bara, jag hoppas att du förstår att vi vill publicera dig. Och det hade jag inte gjort då, men jag gjorde det då i alla fall. Här är historien om Anders Mjuk. Anders, han föddes med korkskruvskuk. Anne, där hör man ju liksom killar som ska stöta på en och säga, åh, jag vill ha barn med dig. Så här grejer som man har hört några gånger, så jag är rätt trött på det. Så jag blev förbannad på honom. Och efter att ilskan gick över, vad hände då? Det var något som växte sig starkare och starkare. Och jag till slut sa, jag vill ha barn med dig. Ja, jag vill leva med dig. Nu när ebolan har kommit till Västafrika kommer det komma ett nytt utbrott då. Man är jätterädd att detta ska hända igen. Konsekvenserna av sjukdomen kommer ju leva kvar under väldigt lång tid. Och särskilt då föräldralösa barn som faktiskt måste snabbt tas in i samhället och få en fungerande tillvaro för att kunna utvecklas och bearbeta det trauma de har varit med om. Har man djur så måste man kunna ta död på dem också. Och jag vet ju till exempel, i somras på morgnarna så gick jag ut, tog en kaffekopp och så gick jag ut, släppte ut hunden, Stiltan, katten, Svesia, och så gick jag ut, öppnade till hönsen. Det var tuppen Rolf Inge, tuppen Kanelen, det var Rosmarin hönan, det var Askungen. Och sen så gick jag in till våra får, det var lammen Bobe och det var mammorna Frid och Fröjd. Och så gick jag där och masserade och gossade med de här fåren och tänkte på så himla kärleksfulla och goda de kommer bli. De blev det. Nu kommer vi ur julsäsongen, kan man ju säga. Och då är det, vi brukar säga att det är mycket roligare att pynta upp än att pynta ner. Så vi brukar komma och ta granen och pynta och hjälpa till med sådana saker hemma hos kunder. Varje man har en favorit, till nästa kommer, då är den en favorit. Så alla är liksom favoriter. Roligt att höra hur det har gått till när de har skrivit och sådär också. Deras inspiration och så. We women know that girls are complicated and have lots of dark, strange feelings, but no one ever really talks about it that much. No. You know, it's sort of, at least in the States, in America, it's sort of there's this idea that all American girls are pure and happy and go lucky and maybe a little vain and materialistic, but, you know, certainly not people with, you know, dark feelings or ambitions or aggressions or desires. And so that's been one of the pleasures of writing the book and hearing people respond to it. You get to hear all their secrets of their girlhood. Jag är lite för lat, för jag har inte kimchi hemma jämt, men jag brukar göra en sats då äter jag det till frukost liksom, för det river till bra. Och det är väldigt lätt att syra grönsaker. Jag har faktiskt aldrig misslyckats med det, och jag brukar misslyckas med en hel del. Men du är ju kock. Ja. Jo, jag vet. Men om man ska lära sig nytt så får man ju liksom göra många misstag också. Det kan lukta lite i kylskåpet. Jag måste erkänna det. Och i Korea har många ett speciellt kimchi-kylskåp. Sen hoppas vi på 2 vinnare med grava synfel. Nej, det gör vi inte. Men de här 2 vinnarna nu får alltså glasögon från Specsavers. Vinnaren av en resa till Gran Canaria. Kerstin Fryklund. Första tredjedelen, i början när vi jobbade, då var det väldigt mycket diskussioner, för att uttrycka det milt. Då var det så här, men vi kunde börja bråka om saker, och Ruben rusade ut ur rummet och var lite, drama. Lite drama queen. Men alltså det var så här diskussioner om, så där skulle Christian aldrig säga, du vet. Och sen insåg vi så här, men vad bråkar vi om egentligen? 2 människor som inte ens existerar. Det som är mest skrämmande med Maria, att Maria alltid fått, när hon sitter i jobbet så har hon liksom bara den idén, och så i det hon avslutar boken sitt så får hon ny idé. Men samma med mig, så kommer jag på nya måter att ta livet av folk på hela tiden. Det har kanske något med mig att göra. Men Louise Hofsten, hon är ju så himla cool och inspirerande.
hon bara tar allt med en klackspark och bara går vidare liksom. Det är alltid roligt att träffa publiken och människor som lyssnar till den. Det är svårt att nå ut med en debutbok och sådana här tillfällen är guld värda.